Ska vi bråka igen? Nej, jag vill inte. Kanske de gången polisen kommer ta oss. Jag vill också ha en magiska låda. Jag är den magiska låda. Ingen kan öppna mig. Nej, lådan är min för att jag är bättre än dig på allt. Okej, jag är inte som dig.